11.39, skriv som ett tal i decimalform. Vi har A, där då. Två tiondelar, det betyder vi har bara en decimal. Två tiondelar. B, 400 delar, det betyder vi har två decimaler. 400 delar. C, 2400 delar, så vi har fortfarande två decimaler. 2400 delar. D, 4 tiondelar och 500 delar, så vi har 4 tiondelar och 500 delar. Man kan säga 4500 delar också. Det var det. Det var inte så svårt.